Hallå, hallå på er igen och välkomna till The Evil Within. Nu hoppar vi in. Tu. Spark upp den. Ja, Janius. Plocka den. 500, det är väl bättre än inget. Okej, lite mer. Ta den. Kan gömma sig under bordet. Bra att veta. Är det en bok? Vad vill den? Var det en slang? Bla bla! Pausa om du vill läsa. Nej, jag ska inte behöva pausa. Det går bra ändå. Behöver inte pausa. Okej, bla bla. Fel är inte. En slang. Kan man ta och göra någonting med den? Den är kanske ingen slang, det är en kabel. Vad är det? Okej. Helt vanliga ljud kanske. Finns något gött här inne då? Nej. Kan man tälla den? Nej. Där kan vi banka på den. Finns det en nyckel där i? Nej, det var ingen sån staty. Glöm det. Okej, någonting är där. Varför tar du upp den? Oj, fel knapp. Oh fuck. Vad vill du? Det är en skit ändå. Jag vet inte om vi behöver den. Oh fuck, du! Oh, spring! Oh fuck. Nej, blir inte trött nu. Vad fan är han? Okej, jag vet inte riktigt vad. Okej, är det lugnt nu? Ja, jag fattar att den låst. Okej. Tja. Åh, nej. Okej. Allt är lugnt nu. Det är väl lite för läckligt. Vad fan är det? Den ska vi paja. Kan jag ta sönder dig? Man söker genom lådorna? Nej. Vad är det? Ta den sen. Skit kommer säkert hända så får man plocka upp den. Okej, finns det något? Ska vi kolla på denna också? Okej, inget viktigt att se. Okej, plocka upp denna så vad fan som händer då. Lower safe dial, okej. Antar att vi ska hitta minst en till. Varför vill du titta på den? Vad är det med den? Va? Missar jag någonting? Är det någonting där jag borde se? Nej, typ fan. Jag ska bara ändra muskänsligheten lite. Okej, då är vi la färdiga här inne, antar jag. Där var det låst. Ska vi komma in här då? Följa den där jävla kabeln, se vad som händer. Oh fuck, det var inte meningen. Okej, allt är lugnt. Okej, kolla färdigt här inne först kanske. Kan man inte ta sönder lampan? Lite ammo. Full. Okej, kommer det finnas något annat här nu då? Okej, snälla.
Låt mig inte dö. Snälla. Okej. Okay. Fan. Nej! Okej, okay, jag tänkte istället för att... många är det man behöver... Vänta, jag ska bara kolla här. Ska man... fuck it. Byta med. Istället för att springa upp där och dö sist så tänkte jag man kan ta det först då. Här var det inte, men vi plockade den. Så är det någonting med den tavlan, ja. Nej, fel knapp. Fan! Kom hit då. Fan, hur är det? Droppar hon inget den här gången? Okej, ska jag säga. Nu jävlar. Yes. Så. Där kunde man klättra upp och checka läget. Det var bara en flaska. Inget som behövs. Okej, upp här och kolla då. Där är den andra delen. Okej, jag fattar inte. Man kan inte plocka den eller någonting, men det står en gäng snubbar där i alla fall och kollar på när de blir halshuggen. Jättebra. Okej, jag tror inte det fanns något annat. Så var det... hit har vi inte varit med. Kan inte döda dig lite. Ah. Yes, en yxa. Ska vi hugga huvudet av folk? Är det någon där? Försiktigt, försiktigt. Det är säkert okej, men det... känns som att det är något stort. Vad fan är det? En papperbit? Det är skitbra. Mer ammo. Jag gillar ammo. Vad fan är det som händer? Varför kommer han så? Ah! Eller? Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck! Oh nej. Oh nej. Gör mig. Oh fuck. Oh fuck. Uh-oh. Nej, jag körde. Uh-oh, jag är... Eller? Okej, jag är inte körd. Fan, är det bara jag eller bilden så här asmörk, eller? Har någonting hänt? Har någonting uppdaterats, eller något? Okej, nu sprang jag bort mig. Vad fan var jag? Vad fan skulle jag? Vad fan gjorde jag? Wow! Sugit! Ja, fan ska jag skjuta på? Okej, eller? Wow, shit, fett, där var nära. Ladda, ladda, ladda. Varför laddar du inte? Tror jag som att ammo på det, eller? Var var detta någonstans? Ah, tack!
Ge mig. Okej, okay, det var ju inte här inne vi var i alla fall. Nada. Varför har den där och den ska vara någonting där i? Här då. Yes. Ge mig. Vad fan är det här? Det brinner lite. Fan vad mörkt det är. Ja, vad fan har vi här då? Upp med dig. Åh, 1000. Gud, vad är det? Full. Fan, mörkt det. Okej, okay, undersöka. Huvud. Mm. Ah, alltså öga håller på att fixa sig. Okej, ut härifrån. Jag tror vi måste titta på någonting någonstans som säger vad vi ska göra. Ska jag komma närmare och titta? Ingenting där. Det är ingenting som säger var vi ska köra in där riktigt. Okej, vi får väl... Lyssna här igen. Ah, hej. Vad fan sa han för något? Subject feels as I do. This vessel is far too weak to withstand the psychological weight I myself bear daily. Okej, ska vi köra in den i rädslan då? Han har satt ut det under den och jämte den. Är det här då? Vi testar sig in den där. Okej. Åh, oh, nu kommer den. Åh, oh, nej, åh, oh, jo, åh, oh, nej, åh, oh, jo. Vad händer nu? Vad händer? Jag vet inte, men vad fan gjorde du det? Okej, okay, vad fan. Okej, okay, den är tom där nu. Kör den in allt sånt skit i han, eller? Okej, okay, kan ha gjort någonting rätt, men för jag kan inte göra något mer. Okej, okay, så vi går väl tillbaka och dör. Antagligen så kommer ju någonting att klia. Jag är ganska säker på att de inte var där innan. Jag är ganska säker på det. Okej. Där kan vi gömma oss. Jag tror vi säkert kommer behöva det. Nej, slösa inte på yxan. Okej. Sparka eller öppna försiktigt. Det här är full. Okej, okay. Snälla, kom inte. Vad fan är det?
släcker den. Jag vet inte om den... Fan vad mörkt det är! Fan det låter... Vad fan är det? Ja, det var bara en sån. Får vända dig. Så ja. Inga problem. Okej, det var ju inte här vi var innan. Det fan, jag känns som jag har missat asmö. Asmö. Nej, detta är inte bra. Jag gillar inte sådana skinken och skit som är vägen. Du lever ju säkert, definitivt. Maximum frequency stimulation of cortical regions has proven less than effective. The subjects scream and scream, but they die much too quickly. Mosa huvud, mosa huvud! Fan vad han tålade då. Oh nej! Ha! Oh nej! Oh nej! Meter träff! Oh fuck! Nej! Åh jävlar! Okej, det är lugnt. Fitta. That looks like the same red liquid. Okej, men frågan lyder, ska man fan ska vi undersöka färdigt allt jävla fittskit eller ska vi bara ta och sticka dit? Har jag varit här inne? Varför det känns som att jag har missat jättemycket och om man nu ska dit bort så vill jag inte gå dit just nu. Okej, det finns massa vägar att gå här. Okej, någon är ju här inne. Göm dig. Huka dig menar jag. Huka dig. Nej! Fitta! Okej, men... Så skulle du gjort. Jävla helvete. Vad stod du här vid dem? Var det något speciellt här eller? Full! Kan jag... Någonting måste jag kunna ladda. Nej. Okej. Får vi lämna dem då? Oh, tack, ge mig. Fan! Varför? Jag skulle bara huka mig istället för att försöka springa ifrån den. Helvete. Ja, men jag slapp... Slapp ju slå upp lådorna i alla fall. Kan vi ta och använda en sån? Vad har jag? 2 stycken. Mår man lite bättre. Oj, ursäkta. En bok. Något att läsa. Kan vi spela piano? Vad fan tog vi upp? Jag vill inte ha det. Eller vill jag det? Där! Vad är detta?
Mhm. Har missat någonting ännu? Kan man höra om den öppnas? Någonting här inne om en kod. Vad kan jag plocka upp här då? Okej. Okay. Där är den. Kan vi ta räkna här? Det är två stycken där nere och så är det 2, 4, 6, 8, 11. Jag testar 11 och 2. Tvivlar på det. Okej. Fan, vad gjorde jag rätt nu eller blir det fel och dör här inne och skit nu eller vad fan? Vad fan är det? Vi kollar in här lite. Bara en massa köttskit och skit. Okej, var fan har vi hamnat? Igen? Ett till huvud. Okej, jag förstår nu. Eller gör jag det? Kan jag se vad denna har att säga? Subject number 14. Test 88C. Limbic priming. Temp 3. Electrode placement C4. C4. Framme, typ så gott som emellan de två. Vänta nu. Här någonstans kanske heller. Detta kommer bara sticka lite. De kanske inte är så jävla petiga var man sätter den. Eller något. Hospital has not received the family's usual donation this year. Uh-huh. And why would they? Has the hospital been doing anything worthy of donation? The Victoriano family has always been a generous contributor. Where are your parents? They have gone away. When do you expect them? They're about to ban us. You wish to discuss, doctor? I came to inform you that the hospital will no longer be able to provide you with assistance. Materials. Your research will very quickly disintegrate. How dare you come into my home and threaten me? Okay. Antar att vi kommer möta någonting här nu på vägen. Åh, fittklump! Out of ammo. Oh fuck. Kom hit då.
Åh, snälla ge mig ammo. Dig behöver jag alla inte bränna och du ger mig inget. Vad fan? Och där inne är jag ganska säker på att jag vill inte vara här mer, så jag går ut. Fan också! Jag antar att vi inte klarar det här borta. Jag tänkte aldrig på om det var någon om det var någon checkpoint när vi fixade med det andra huvudet, men jag hoppas det. Okej, kör vi. Yes! Okej, behöver kanske en liten flaska här, lura bort dem lite. Tror det hade funkat asbra. Hallå? Nej, hur fan kunde jag missa huvudet där? Wow, doer till du! What the fuck? Du dog inte nu heller. Fan. Kan jag springa fram och bränna han? Det kanske jag skulle gjort. Sprungit fram och bränt den som de käkar på istället. Helvete. Åh, lite ammo i alla fall. Detta är inte bra alltså. Detta är inte bra. Jag skulle egentligen plockat upp yxan. Så det var inte riktigt meningen att disarma den. Men det gick bra ändå. Jävla gutt, jävla gutt. Jävla fet med ljus. Hur mycket? 1000. Jag har jättestort behov av ammo. Okay. Anticipate greater results with stimulation of section F7, the consent region of the neocortex. Det är tre stycken där. Subject imprint only partially successful. Individual personality traits linger. Måste vara här någonstans då? Eller? Har jag fel? Ja, jag tror inte, nej, det står nog så jävla petigt. Vi trycker in den där och ser vad fan som händer. Okej, nu händer skit. Is this, what did you call it, your inner sanctum? The research lab of your own? I am most impressed. Why are you back? I didn't give you permission. Come now, we're both men of science. Men of science are dedicated to the pursuit of knowledge. You can show me your experiments. I can show you things. You wouldn't like them. You'd think they're gross. In science, one must do any number of things a layperson may find disgusting. I've done many things others would consider distasteful. You think I'm some kind of a monster? You concern yourself so much with your appearance, but that mind of yours, that's all that matters. That's Marcello. Is that Ruvik with him? Det känns som att jag skulle ha tagit detta hållet först, kanske. Och det är därför allt för denna gången. Men nu ska jag tacka för att ni har tittat. Syns vi igen. Ha det gött till dess. Adjö.